Entrepreneur of the Year börjar med en period där hundratals svenska entreprenörer nomineras för sina insatser och framgångar. Konkurrensen är hård och endast ett fåtal tar sig till regionfinalerna där en oberoende jury utser regionens vinnare. Vi har kommit till kvällens höjdpunkt. Priset Entreprenör of the Year 2014 går till Christian von Königsegg. En liten varm applåd till Christian och hela gänget här uppe ikväll. Man har ingenting att förlora på att göra absolut det yttersta av det man kan. Hur jobbigt det än är, för till slut är man ändå död liksom, så det är bara att köra järnet. Det är klart att det är lite nerver och sådär, men det ska bli jätteroligt. Ska försöka bara att ta in den fantastiska lokalen och alla häftiga människor och profiler som finns här. Det kunde man ju aldrig tro. Men nu står man här och nu ska man njuta av det så mycket som det går. Jag var här förra året och då var det fantastiskt, så jag tror att det kommer bli så ikväll också. Jag är mest nervös över att jag ska hitta de deltagare som jag ska intervjua, för jag ska ju vara lite så här jagande reporter. Så att inte jag bara står där. Erik Arpi, förra årets vinnare, och så hittar jag honom inte liksom. Det skulle inte vara så kul. Vi har lyckats vaska fram några riktigt glada vinnare. Vi känner oss väldigt nöjda och eniga med de vinnarna som vi har kommit fram till. Kära vänner, en skål för alla härliga entreprenörer i Sverige. Skål för dem! Ja, skål! Entreprenörer tror jag inte alltid tänker på att de inte bara skapar jobb och en del av ekonomin, utan inspirerar många människor. Unga människor tittar på er. Andra länder tittar på Sverige och undrar, hur kan det där lilla landet uppe i norra Europa producera så mycket talang och kreativitet? Årets sex finalister har envishet och mod i mängder. Att ha tagit sig hela vägen hit ikväll, det gör er alla till vinnare. Årets vinnare av bästa internationella tillväxt 2014 är Niklas Hedin och Centurio Solutions. Jag har aldrig varit med ett par år. Det skulle bli jättehäftigt att se platsen. För framförallt träffa de andra fantastiska entreprenörerna som har utsetts på andra håll i världen.